Hejsan allihopa, nu kör vi Flyer Quiz här igen. Och Tyskland, det börjar med här. Ryssland. Det är det. Rumänien. Det är den. Och sen Sverige. Danmark. Litauen. Litauen. Ja. Och sen Slovenien. Den lilla, det är den lilla. Oh. Nederländerna, Kroatien, det är stora här, Slovakien. Det känns som, det är typ Serbien eller Slovakien, ja. Italien, bam. Island. Där, Belarus. Det är den här. Och sen Nordmakedonien. Den där som ser ganska cool ut. Belgien. Den är den här. Polen. Är det uppåt eller neråt? Det var så neråt. Malta, den här. Och så Spanien. Där. Norge. Bam. Österrike. Där. Kosovo. Isen. Där. Landet fast. Där. Och sen. Där. Portugal. Anadora. Den här. Frankrike. Vart är den? Vart är Frankrike? Här nere i hörnet. Ukraina då. Irland. Bosnien, Herzegovina. Tjeckien. Albanien. Det är... Här nere här tror jag. Det där är Montenegro. Albanien, här uppe. Serbien. Estland. Det är den här. Nej, det är inte. Det är den. Estland. Det är Estland, det är Lettland. San Marino. San Marino. Det är Cypern. Här uppe. Grekland. Luxemburg. Luxemburg menar jag. Inte Liechtenstein. Så. Och sen Lettland. Storbritannien. Vatikanstaten. Och sen Bulgarien. Moldavien. Ungern. Montenegro. Cypern. Och Schweiz. Ja, 100%. Ja, jag sa det som ett 100% är mig. Så kan vi testa lite... Lite... Ja, jag kör igen bara. Malta. Där borta. Norge. Den. Och sen Frank. Du, nere. Belgien. Kroatien. Kroatien är... Det som är där. Österrike. Den är där. Luxemburg. Den är blå längst ner. Den där. Sverige. Tyskland över. Ukraina. Inåt. Tjeckien. Den är där uppe. Schweiz. Spanien. Ungern. Din unge. Serbien är den. Ja, och så Slovakien är den. Slovakien är lilla. Nej, Slovakien är stora. Ja. Moldavien. Det är som Ryssland flaggar typ, tror jag. Nej, skoja. Det är den här. Island. Ryssland. Nordmakedonien. Är den här. Grekland. Ta bort den. Bosnien. Belarus. Albanien. Här är det. Monaco. Liechtenstein.
Polen. Polen. Litauen. Litauen, Litauen, Litauen. Det är den här nere. För det är så konstigt. Nej, men ja, det är väl så. Och sen Italien. Jag kan dricka lite tid. Jag ska dra ner mig riktigt. Ja. Bulgarien. Det är sen den. Cypern. Vänta, där borta. Montenegro. Montenegro. Irland. Slovenien. Finland. Kosovo. Estland. Danmark. Rumänien. Lettland. Nederländerna. Ja, det är ganska fort. 98% 10. Bara för jag gör ett slarvfel. Kommer då ta vi det här OG-flaggor quiz. Okej. Tyskland. USA. Österrike. Det här har vi redan kört ganska mycket med. Polen. Ungern. Det här är ju inte ett land, men man kan typ säga till land. Så. Sydkorea, Australien, Mexiko, Frankrike. Ja, vi kan testa lite svårare om jag kan det. Okej, den här kan man. Eller? Det här är inte Paris. Det måste vara Eritrea. Ja, det här är Azerbaijan, Belgien. Eller ja. Det här är Östtimor kanske. Det känns som det. Och det här känns som Rwanda. Det här ser ut som inte Palu för den är gul och blå. Malawi, det känns som det. Och det här känns som Iran. Det är typ 100% Iran. Och det här känns som faktiskt är Botswana. Två fel. Det var Paraguay och Namibia. Det tänkte jag inte att det var. Okej, nu kör vi igen. Medel. Okej, den här kör vi precis, så det är Paraguay. Och det här är Madagaskar, tror jag. Ja. Och det här är Chile. Argentina. Det här är Dominica. Och det är en flagga med lila färg, tror jag. Så det är ganska skönt. Det här är Kroatien. Det här är Kristian, för det förstår. Liksom, det är coola. Det här är Guatemala från andra sidan, så där. Det här är Angola. Jag tror inte Fiji ser så där. Och det här är Panama från andra sidan, inte så där. Ja, 100%. Svår kommentar, vara omöjligt. För den här är Saint Lucia och det här är Palau och det här är Kongo Kishina, tror jag. Och det här är Sao Tome Principe. Det här kan faktiskt vara typ Dominikanska republiken. För det kan alltså Haiti. Jag vill gissa på den där. Där är Bangladesh, det vet man. Där är Libanonfritt träd. Och det är intressant. Ja. Och det här är Komoros som har singt och sådär. Och det här är Uzbekistan. Och det här är Kamerun från andra i Europa, då vet man. Jag är fel på en, det var Togo. Attans. Okej, en gång till. Jag hoppas jag klarar det. Det här var Guatemala. Jag minns inte att det är säkert fel. Det här känns faktiskt Oman. Ja, det är Oman. Det här har man sett. Det sägs Burkina Faso. Det är Thailand, det vet man. Men det här är typ som Thailand. Det är Laos för att den är ganska nära, tror jag. Det här är Panama. Det känns som Panama. Och det här är Qatar. Makedonien. Makedonien, jag ser det. Jo, Makedonien. Det är samma sak säkert. Nigeria. Oh. Och det här är Chant. Nej, det känns som Haiti. Ja, 100%. Wow. Okej, men ja, likea videon nu faktiskt. För jag är så himla bra. Okej, då grabbar och personer som kollar här upp.